يفادنش وكسوننس وغيرن هي لياندنس نام Vi ber tillsammans barmhärtighetens rosenkrans som introducerades av den heliga Faustina Kowalska. Man använde sig av en vanlig rosenkrans som böneredskap. I Faderns och i Sonens och den heliga Andens namn. Du gav upp andan Jesus. Men livets källa strömmade fram för själarna och barmhärtighetens ocean öppnades för hela världen och livets upphov, ofattbara gudomliga barmhärtighet, inneslut hela världen och töm ut dig själv över oss. Och blod och vatten som strömmat ur Jesu heliga hjärta som en barmhärtighetens källa för oss. Jag förtröstar på dig. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som himlen såg på jorden. Vårt dagliga bröd ge oss idag och förlåt oss våra skulder, så som också vi förlåter dem oss skyldiga är och inled oss icke i frestelse. Utan frälsa oss ifrån ondo, ty riket är ditt, makten och härligheten i evigheten. Amen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig, välsignad är du bland kvinnor, välsignad är din livsfrukt Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Jag tror på Gud, den allsmäktige Fadern, himmelens och jordens skapare, och på Jesus Kristus, hans enda son, vår Herre, som blev avlad genom den heliga ande, föddes av jungfru Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes, steg ner till dödsriket, uppstod på tredje dagen från de döda, steg upp till himmelen, sitter på Guds, den allsmäktige Faderns högra sida och ska komma därifrån för att döma levande och döda. Jag tror på den heliga ande, den heliga katolska kyrkan, de heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, köttets uppståndelse och det eviga livet. Amen. Evige Fader, vi offrar till dig din älskade Sons, vår Herre Jesu Kristi kropp och blod, själ och gudomlighet, för att sona mina och hela världens synder. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull förbarmar dig över oss och hela världen. Evige Fader, vi offrar till dig din älskade Sons, vår Herre Jesu Kristi kropp och blod, själ och gudomlighet, för att sona mina och hela världens synder. För hans smärtfyllda lidande skull, förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull, förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidande skull, förbarmar dig över oss och hela världen.
För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. Evige Fader, vi offrar till dig din älskade Sons, vår Herre Jesu Kristi kropp och blod, själ och gudomlighet, för att sona mina och hela världens synder. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. Evige Fader, vi offrar till dig din älskade Sons, vår Herre Jesu Kristi kropp och blod, själ och gudomlighet, för att sona mina och hela världens synder. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. Evige Fader, vi offrar till dig din älskade Sons, vår Herre, Jesu Kristi kropp och blod, själ och gudomlighet, för att sona mina och hela världens synder. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull, förbarma dig över oss och hela världen.
För hans smärtfyllda lidandes skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull förbarmar dig över oss och hela världen. För hans smärtfyllda lidandes skull förbarmar dig över oss och hela världen. Evige Fader, vi offrar till dig din älskade Sons, vår Herre Jesu Kristi kropp och blod, själ och gudomlighet, för att sona mina och hela världens synder. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige odödlige Gud, förbarma dig över oss och hela världen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige odödlige Gud, förbarma dig över oss och hela världen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige odödlige Gud, förbarma dig över oss och hela världen. Jesus, jag förtröstar på dig. Jesus, jag förtröstar på dig. Jesus, jag förtröstar på dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.